Tran. Man får in bollen nu i straffområdet. Är ett bra läge. Girmay som gör 1-0 för Varberg. Naum Girmay som snyggt ger hemmalaget ledningen. Detta är den 22 matchminuten. När Varberg har haft några fina minuter och får alltså utdelning. Järkan nickar undan Hamad. Bojacki, bra läge att skjuta och spela bollen in. Och den tar stolpen och går i mål. Det är väl mål. Det är 1-0 Varberg i den femte minuten, eller fjärde minuten ska vi säga. Och jag tror att det är nummer 10 Gabriel Altemark Vanneryr som är sist på den där bollen. Och får bollen fram till 1-0 Varberg. Vilken kalldusch för Hammarby. Ja, verkligen. Och Hammarby som inte riktigt har bollen. Man har bollen i sin egen ägare, Iloan Hamad, som inte riktigt får kontroll på den. Och vips är Varberg där, vinner tillbaka den. Där har vi den situationen. Bojacki som är riktigt på hugget. Valtmar Vanneryr, den som har rollen att befinna sig framför målet, är på plats framför målet. Och ja, minsta möjliga marginal får vi ändå säga att han får. Skoglund. Här är det yta för Bergman. Han håller i Jakob Bergman. 1-1. Jakob Bergman. Här uppe finns Selmani såklart intresserat av att kontra här Varberg. Här kommer han, Selmani. Astrid Selmani för vänstern, för högen, chippen i mål. Här är 3-1 för Varberg. I match minut 89, han är 2-målsskytt Astrid Selmani. Och gestikulerar här för att det är mål Varberg. Imad Khalili, titta här. Carl Söderström gör det bra. Oj, prickar in den bollen i mål. Ja, men det är ju ett otroligt mål han gör, Carl Söderström. Det ska ju inte gå. Ja, det får vi säga. Och efter 10 minuter så står det Hammarby 0, Varberg 2. Ja, återigen från ett Hammarby-misstag. Bollen i lugn ägo. Mittback i det här fallet Aidoo som är den som ska spela upp bollen och misslyckas totalt. Där kommer den passningen. Man är på hugget direkt, vinner bollen. Sen är man egentligen bara 2-5 hela vägen. Men absolut, en tunnel på Kennedy och ja, den där chippen är borta. Det är ju riktigt, riktigt delikat. Carl Söderström som gör sin 7:e säsong i klubben och som är en stor publikfavorit på hemmaplan i Varberg gör det här drömmålet på detta vackra sätt.